Tju, välkomna till Gizmos blogg! Gizmo, har du egen blogg? Manges blogg. Tänkte att vi skulle ta och kika in här. Min hönapenna har gjort fint här inne. Så, det här är extra sängen. Så, idag tänkte jag presentera Fittlisa. Nej, så säger man inte. Kramas nu. Lite barnförbjudet. Så har vi Nalle Pu. Men vad fan är det för slarv? Jag har satt på det tröjan helt gaulet. Hört lite av den åken i jäkel. Vad gör du här inne? Han håller på med denna. Jag var mogen här. Och så har vi såklart lilla. Man måste vara lite barnslig och hålla på med lite gosedjur ibland. När man blir för full, då ser man lila elefanter, rosa elefanter. Det är fint. Kan ligga här och gosa. Nej men, fan gör du? Jäkla. Nalle Pu. Fy fan. Uff. Vad gör du i gästrummet? Va? Ingenting. Runka bäver. Det är inte jag, det är Nalle Pu. Jag satt på Nalle Pu. Va? Ja, jag skulle just säga det. Det är jag som har städat här inne. Det var ju så. Du sa att det är jag som har städat här inne. Alltså är det jag som... Nej, det är inte du som har städat här inne. Tyst. Du sa ju det är jag som har städat här inne. Jag. Inte han. Vad finns det en till här? Inte. Vem då? Du. Nej, du orskar inte. Varför kan inte den här mongoloiden sätta igång? Mange skulle aldrig städa den där. Oj. Kanske om jag orkade, om jag hade fått en platta kissimiss. Men ja, jag tänkte spela lite motherfucking Wii. Jag har dragit fram sängen. Dammsuger under hela sängen. Har jag det? Och tryckte ut massa bandflaskor. Har jag det? Så jag har tagit bort alla filmer och allting där. Så har jag tagit bort alla filmer och allting här. Du har inte gjort ett skit. Du har sovit och fisig. Ursäkta mig. Man måste ju kunna göra sånt ibland då. Mm. Det är tillräckligt jobbigt som det är. Nej, älskar du. Ja, älskar du. Mm, det finns Olle. Det är kärlek mellan oss. Mange skulle inte åka städa så. Jag skulle ligga på golvet och prutta. Vad fan? Är det jag är? Jag är en enda stor prutt och ölmaskin. Inte bara. Vad är jag med då? Lortmaskin. Ja, men vad fan, inget positivt. Jo, du är snäll och omtänksam när du inte är full. Alltså, normalt sett då är du snäll. Men... Ja, det är inte alls ofta jag är full heller. Nej, men du är rätt lazy. Ja, men du är lazy också. Inte bara på grund av våra funktionsnedsättningar. Men han är lite lazy också. Ja, men jag försöker så gott jag kan. Ja, men jag menar ingenting taskigt med det, men... Det var annorlunda blogg det här. Men jag är också lite lat ibland, fast inte lika lat som man. Du fan 10 gånger hulken mer än mig. Men idag var det jobbigt, för idag har jag städat sovrummet och bäddat. Och nu har jag hängt tvätt och inne på andra maskin och...
Det var skitjobbigt att städa här sovrummet. Om ni undrar så har jag inte bajsat på tapeten där. Jag vet inte vad det där är. Det var här när vi flyttade in. Och golvet här buktar upp. Det är snart så lossnar. Det skulle de ha fixat när vi flyttade hit. Men det har jag ju glömt. I Väsby. Så vi måste prata med personalen. Det är i Väsby det händer. Det står stilla i Väsby. Jag brukar säga det. Det är sådär bubbligt. Jag brukar säga det. Det enda som rör sig i Väsby. Det enda som får Väsby att röra sig. Det är sniglarna och flygplanen. Resten står stilla. Titta, det står 26 på trean. Ja. Vad betyder det? 26. Jävle. Nej, punkt 26. Jävle. Punkt 26. Jävle. Det här är punkt 26. Nu tackar vi för den här lilla snabbisen. Så kommer det säkert någon mer uppdatering eller något. Tummen upp om ni vill ha en jävla vlogg. För vi ska dit om 2 veckor. Usch. Hej då.